nu ska vi ringa Eddie från Informatic Mälaren som är montör för de här elmätarna som är egentligen en cover för att installera massmordsvapnet. Ja, god morgon. God morgon. Är det ni som har tänkt er att installera elmätarna imorgon i Jordbro? Ja, det är väl på 25, gissar jag. Eller? Ja. Ja. Så här är det att mitt namn är Ditta Retuma och jag företräder Urfolks riksråd. Och vi har tvist med Haninge bostäder och med Haninge kommun. Ja. För de här, på vilket vis ni ingår i det här, så är det att vi har ett vetenskapsråd som har kommit fram till att de här elmätarna, de är ju fjärrstyrda, eller hur? Ja, precis, som tidigare. Mm. Och om ni skulle ta er tid, vilket ni måste göra för ni arbetar med det här. Om ni skulle ta er tid och kolla vad som pågår i Kalifornien i USA. Där det bränns ner enorma antal villor. Massbrand. Som är inte någon skogsbrand, det är krigsföring. Då ingår de här elmätarna där i en planerad del av förstörelse. För de visserligen kan också avfärdas som ett vapen med fjärrstyrning. Så, men vad, jag är inte riktigt med på noterna med vad... med det här var ju bara bakgrunden. Men själva budskapet idag är att... ni är inte tillåten att etablera dessa elmätare på 25an eller någon annanstans i Haninge. Och det har nu ni fått en muntlig order från Urfolksriksrådet. Och, du menar nu alltså? Ja. Och det är, har ni möjlighet att anteckna en webbsida? Ja, jag har tid med det. Ni måste göra det. Jag menar bara om ni har penna framför er. Jag har en penna. Ja. En sekund. Vänta. Ja, kör på. Så det finns monarkin, staten Sverige, urfolksmonarki med monark Leif Erlingsson. Och han har... Är det hemsidan? Ja, och webbsidan heter MSS. Monarkinstaten Sverige. MSS. .lege. Lege. .net. Okej. Okay. Ja, och det finns en till webbsida som... för hela urfolksvärldsordningen som heter loveorder.info. Blood? Nej. Love. Love. Som love på engelska kärlek. Love. Ja. Loveorder.info. Där finns hela urfolks lagsystemet och pengasystemet. Och, okay. Och vi har tvist med Haninge bostäder. De har inga avtal på vår urfolksmark här. Okay. Och de har övertagit dessa bostäder. Och överger dem till ockupationsmakten och installerar dessa vapen som kommer att förmodligen verkställas till sommaren avfärdas. Så som de har redan installerat följande instrument som heter
anteckna Eiskatt. E-I-S-C-A-T. Vänta, jag plockade ner pennan. Jag trodde inte det skulle komma några fler. Ja, jag kommer inte utmatta er. Förlåt. Men det här stora antennanläggningen heter Eiskatt. E-I-S-C-A-T. Som är installerad i Kiruna. Och den andra heter Louise som är installerad i Skåne. L-O-I-S. Ja. Och de har installerats 2016. Och det är därför vi får varmare och varmare väder. Det heter, fast det är en vapenattack mot Sverige. Och nästa sommar planerar de bränna massa skogar här i Haninge, i Jordbro. Och de här elmätarna är en planerad del av hela vapenetableringen. Så är det. Ja, okej. Men vad, nu, jag är inte riktigt med på... Jag vet inte var jag ska gå ifrån det här. Men vad heter ni i efternamn? Jag? Ja. Jag heter Eddie. Det är jag som är montör på platsen. Men vad har du för efternamn? Vadå då? Varför vill du ha det för? Menar du att du kommer in i mitt hem och jag får inte veta ditt namn? Men jag kommer inte behöva komma in i ditt hem. Jag kommer bara vara i trapphuset. Ännu värre. Så du kommer utföra vapen... minering av mitt hem och jag får inte veta ditt namn. Ja, vänta, jag måste ringa min chef först så jag vet vad jag ger mig in på. Så du känner faktiskt att du ligger risigt till. Vad heter din chef? Min chef är Dennis Eklund. Dennis Eklund. Mälar el och teleteknik. Ja, precis. Jag har kollat webbsidan. Det framstår mycket tydligt vilka elmätare det handlar om. Och de är fjärrstyrda och det är ett stort globalt vapensystem. Men ring honom då och prata med honom. Okej, absolut. Vi kommer skicka ett e-post till Infometrix. Bara på grund av att det är så lite tid så har jag ringt er. Okej, ja, men självklart. Men det är bara ring honom. Och ni måste säga till Dennis Eklund att ni har fått order från urfolksordningen att ni får inte installera dessa vapen i 25-an. Jag ringer min chef och säger det. Men ifall han... Och vi har... Och vi har vi, nej, så är det inte. Det är inte så att ni får skjuta oss som soldater och säga oj, generalen sa till mig så här. Ni kommer avrättas precis som soldat i det här kriget. För vi har gallsten här i Jordbro. Och urfolksordningen är återinstallerad. Och vi har meddelat riksdagen och regeringen 5 november. Vi har etablerat regering. Urfolksregering är etablerad. Ja, men då skiter jag i att sätta upp dem här. Du får inte göra det. För du kommer bli kallad till urfolkstinget. Och ifall du har gjort det här, och det är vapensystem och jag har meddelat det till er nu. Och det är er plikt att kolla det. Jag vet om det nu, så jag slutar. Okej, okay, Eddie. Mm. Och ni får kolla våra webbsidor för ni kommer få urfolkslön och ni kommer få fantastisk kärleksordning om ni börjar ansluta det till urfolksordningen. Ja, men då gör jag så. Tack så jättemycket, Eddie. Ha en härlig, underbar dag. Och jag hoppas att ni får mycket kärlek idag och alla andra dagar. Hej då. Det samma. Ja. Så är det. Det är hårda ord och inga visor för att etablera kärleksordningen. Som vi ger alla. Men ni måste ansluta er till den själva. Och börja etablera er egen månadslön. Och ge lön till era kära som inte är kapabla att etablera det än. Ni kan finansiera era drömmar med urfolksoxa pengar. För urfolksordningens ting är återetablerade. Och ni får ha er egen urfolksförening där ni bor. Så är det. Där börjar det. Och hålla tinget vid varje problem. Och
söka skydd hos er monark av Sverige, urfolksmonarken Leif den första. Leif Erlingsson, som bor i Brusaholm. Och jag ingår i hans riksråd. Och vi har också pengar etablerade som ni måste ladda ner från webbsidan loveorder.info och fylla in varje A4-blad. Kan användas för att etablera fyra också som ni fyller in och signerar och bokför hos er urfolksförening. Och sen konverteras dessa till bruklig peng hos er sockens fullmäktige som ni har valt. För kommunerna är lagligt stängda som kommunistisk marxistisk attack mot Sverige som har varit nästan i 150 år. Det är fruktansvärt vad Sverige har genomgått och förblivit en kommunistisk stat. Det är över. Leif den första har ändrat tillbaka landsmönstret till socknen. Och kärleksordningen etableras nu genom er gudomliga arbete. Vi älskar er. Gå in på webbsidorna som är nämnda tidigare. Och börja bli kärleksordningens kraft.